Hej, välkommen, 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 välkommen i min kanal. Den här, jag kommer från Filippinerna och vi ska bara läsa och prata med svensk språk. Det är det vi ska göra och absolut idag och nu vi ska läsa om körkorten. Körkortboken, eftersom jag vill gärna och på min körkort. Det där ska vi läsa den här sidan 16, 17 och sen vi ska gå igenom igen. Så nu gärna så like, dela, subscribe min kanal och så börjar vi nu. Så tack så mycket. Ett för approv, 2 delprov, kunskapsprovet utför vid en dator. Du får reda på resultatet omedelbart. Riksutbildning ska vara genomförd. Körkortsprovet genomförs oavsett om kunskapsprovet är godkänt. Du måste visa godkänt legitimation vid båda tillfällena. Kom vid förberedd. Ett körkort för att färdas för den som har körkort till stånd är permanent bosatt i Sverige eller har studerat här i minst 6 månader, har rätt ålder för behörigheten, har avlagd god känn för approv. Körkort får dock inte utfärdas på den som har ett körkort som är utfärdas i en annan stat genom europeiska ekonomiska samarbetsområdet EES. Körkortet, det här är målet. Okej, så går vi igenom sidan 17. Introduktion att ta körkort. Sammanhållet för rarprov. Behörighet B, körkort. Det ska vara enkelt för dig och den lärare att planera din körkortutbildning och ditt förarprov. Av den orsaken är förarprovet ett sammanhållet prov. Det innebär att båda kunskapsprov och körprov bokas samtidigt och genomför nära varann i tid. Det medför att det är viktigt att teori och körutbildning knyts samman så att du är färdigutbildad och väl förvirrad i båda delar när du anmält till förarprov. Är du elev på en trafikskola så anmäler skolan dig till förarprov och du använder trafikskolan bil under körprovet. Har du utbildat dig
privat får du själv anmäla dig till prov på Trafikverket. Du ska ha deltagit i riskutbildning innan förra provet får genomföras. Dina är uppdelad i två avsnitt. Riskettan omfattar alkohol, droger, trötthet och riskfälla beteende. Dina teoriska utbildning anordnas på de flesta trafikskolor. Risktvåan är en praktisk utbildning som anordnas på speciella trafikövningsplatser. Förarprovet börjar med kunskapsprovet. Provet utför vid en dator och du får reda på resultatet omedelbart. Oavsett resultatet på kunskapsprovet är det sedan dags för körprovet. När du är godkänd i båda delproven registrerar Delta direkt i körkortregistret. Du får köra genom Sverige i väntan på att ditt körkort tillverkas, men blir du stoppad i poliskontroll måste du kunna visa en giltig legitimation. Polisen kontrollerar du din behörighet mot körkortregistret direkt på platsen. Skulle någon av de två delproven bli underkänd har du två månader på dig att bli godkänd. I den delen tar det längre tid så måste ett helt nytt förarprov bokas. Ditt nya körkort är utfärdat med en provtid på 2 år. Det innebär att om ditt körkort blir återkallat under provtiden så måste du genomgå ett nytt förarprov för att återfå det provtiden räknas från det första körkort gillar inte AM-behörighet och upprepas inte om du kompletterar den körkortbehörighet. Oh my god. Oh my god, det var mycket. Jag tycker jag har läst jättemycket bra information på den här. Så mening att jag måste ta absolut resettan och restvåan med utbildning handlar om droger och alkohol och trötthet och så och bara beteende hur vi kör på vägen absolut. Så ja, så vi måste ha den i alla fall innan vi får ta en prov på bara körkorten. Så det var jättebra att jag faktiskt började läsa mer. Så det är klart, man får mer att läsa, mer utbildning, mycket mer, man lär mer. Så tack så mycket. Du som
Too short, depo absolut folie med mig hela vägen i min kanal. Och depo jättegärna likea och dela och subscribe. Depo jättegärna säga till vad du tycker, hur jag läser, om du är svensk och du har sett den här och depo titta på mig hela vägen, från början hela vägen. Så depo jättegärna kommentar och säga till och vara vän med mig, så vill jag jättegärna vara vän med dig. Så snälla, så hjälp mig och lär mig mer med svenska språk och hur man läser, hur man pratar, hur man allt. Så utan dig, utan andra människor som lär mig bättre att läsa, och så därför jag tycker att läsa hög så att ni förstår och hör det vad jag säger. Så, och vad ni själv tycker, hur jag uttalar. Jag kände på mig att jag har någon ord som jag inte verkligen kan uttala ordentligt. Svensk språket, svensk orden. Jag måste lära mig mer och mer. Så tack så mycket. Glöm inte likea, dela och subscribe. Så ha så bra på nästa channel. See you guys. Hej då.